tittar på Vakna med The Voice live i kanal 5 och på radion. Jag blir galen på folk som ska upp och vifta när det kommer jätte. Gud, jag hatar det också. Sitt bara still. Han kommer inte åka. Hur många gånger kommer eller hon? Hon. Ja. Han ska inte vara hen. Hen kommer inte flyga rakt emot dig och sticka. Och sticka. Det händer. Nej. Väldigt, väldigt sällan. Däremot kanske de sticker. Förlåt Inger. Förlåt. Nu ber vi om ursäkt. Nej, jag stör mig också på det där. Jag brukar alltid säga till folk som är rädda, vilket är så dumt av mig. Jag brukar alltid säga att men de gör ju ingenting. Om du slår den, ja då är det klart den vill sticka dig. Ja, fast samtidigt, jag är livrädd för spindlar. Det är inte som att jag sitter och bara, han vill nog inget illa. Jag låter han krypa på mig. Nej, de är ju rädda. Linus Andersson blir nervös när han ska göra en presentation eller redovisning inför sin klass. Mm. Den känner man ju. Svarta tavlan. Jag var ju så pass nervös att jag vågade ju inte ens räcka upp handen och chansa. Om jag inte visste till 110% att det var helt rätt. För att jag var oerhört rädd för att göra bort mig inför klassen. Om du sa fel. Och jag ångrar mig så många gånger, för när det var någon som sa det rätta svaret. Jag bara, vad fan räckte jag inte upp handen för? Nej, för att jag inte vågade. Var du också så när du gick i skolan? Fast det var ju mer att vara rädd för någonting. Jag har varit lite nervös. Det här är ju mer en rädsla kanske. Ja, men det är det, samma jag sak? Jag tror det finns i den. Ja, okay. Men då måste det vara vidrigt för dig att gå fram och ha så här redovisning. Ja, det var det ju också. Om jag inte var helt 110% förberedd, såklart. Det är det enda sättet att övervinna det där. För att då kan man ju inte göra så mycket mer än så. Så då finns det inte så mycket att vara rädd för egentligen. Nej. Här. Marre blir rädd när chefen kallar in honom till kontoret. Det här kan jag känna igen, för det har blivit så annorlunda för mig sedan jag började jobba här. För alla mina tidigare arbetsplatser så har man haft möten av negativa saker. Så nu när jag blir kallad på möte här så blir jag alltid så här jättenervös. Men här har vi möten om positiva saker. Ja, det är jättekonstigt. Så det funkar på den här arbetsplatsen. Ja, det är härligt. Ja. Nicoline Åkerlund har uppkörning senare idag och är sjukt nervös. Oh, lycka till! Vad heter han, Nico? Nicolina. Nicolina, jag bara säger det. Jag skulle också vara sjukt nervös. Vet du hur svårt det är att köra upp? Alltså risken att man gör fel. Finns så många möjligheter? Alltså, då är det kört. Då får du vänta massa veckor. Så jag fattar det alla dagar i veckan. Finns man vill ju inte vara personen som misslyckas på första försöket. Nej. Nej, bland alla som lyckas. Men finns det något mer otrevligt än bilskolelärare? Körskolelärare? Ja, det finns nog alldeles säkert. Inte många. Nej, eller hade jag har haft rätt många, men alla var så här. Ja, första chansen att svänga vänster så svänger du vänster. Och så bara sitter man där så här. Ska jag ta den här vänster då? Sa jag första chansen att svänga vänster? Ser du någon annan väg eller? Du vet, dryga. Ja, jag har inte varit med om den än. Nej. När ska du ta körkort? Men jag tänker på saken. Jaha, hur menar du då? Då får man ingen körkort. Jag låter idén mogna i mitt huvud. Man får ingen körkort av att tänka. Nej, men jag tycker inte om att plugga. Det är det som är... jag ser inte fram emot det. Det är ju för en rolig sak. Ja. Och det är på datorn. Ja. Det är bara lära sig de där svaren. Ja, plugga då med andra ord. Du tittar på Vakna med The Voice. Live i kanal 5 och på radion.